Programmering finns överallt omkring oss. Allt som är digitalt är programmerat och mer blir digitalt. Därför är det bra att hålla koll på hur det fungerar. Jag umgås mycket med mina vänner i sociala medier. I en värld som är helt programmerad. Den ska vi titta närmare på idag. Och det här är mina gäster. I det här taggade gänget hittar vi Hakim, Sasha och Natalia. Hej! Hej! Och välkomna hit. Tack. Hur mår ni? Bra. Härligt att höra. För jag har förberett både frågor och utmaningar. Och om allt går som det ska så kommer ni klättra här på min poängstege. Och dagens tema är sociala medier. Sasha, använder du några sociala medier? Ja, det gör jag. Du då Natalia, har du några favoriter? Ja, jag brukar chatta med mina kompisar ofta. Hakim, har du tänkt på att allt det här är programmerat? Ja, det vet jag. För så är det ju. Allt är programmerat. Kolla här. Ja, då ska vi se om vi kan fatta hur det här funkar. Sociala medier har flera olika algoritmer som styr hur de fungerar. Instagram till exempel har en algoritm som bestämmer i vilken ordning du ska se alla inlägg. Ordningen bestäms utifrån vilka inlägg du gillar, vem du skickar direkta meddelanden till, vilka du söker på och personer du känner i fysiska världen eller har kontakt med i andra sociala medier. Algoritmen räknar sedan ut vilka inlägg som den tror att du helst kommer vilja se. Vissa vänner kommer hamna överst och andra hamnar längre ner i flödet. Så allt vi ser är alltså sorterat efter ett visst recept. Vad kallas de här programmeringsrecepten? Algoritm. Ja, men visst är det algoritm. Grattis, första poängen. Och nu är det dags för första utmaningen. Första utmaningen. Och här handlar det om vem som ser vad. Jag har planerat en överraskningsfest åt min kompis Karim. Jag vill dela en inbjudan med mina kompisar, men jag vill inte att Karim ska se den. Alltså får jag inte dela den med de av mina vänner som är kompis med Karim. Och ni ska markera dem som jag inte kan dela med en röd prick. Och så gör vi det här på tid. Är ni beredda? Ja. Bra, då kör vi! Lycka till! Om jag har förstått rätt så tycker jag att det ska vara från linjen som går från Karim är väl hans vänner. Uppgiften gick alltså ut på att Karin skulle skicka ett meddelande som inte Karim kunde se. Det borde stämma. Ja, tycker jag också. Jag tror att vi borde ta en prick på Olga. Ja, Ja, det tycker jag också. jag tycker också det. Tar det på henne. Det här är nog en uppgift som passar oss. Vi tänker försöka vara ganska snabba, men samtidigt tänka efter lite. Aisha, Ja. kan vi ta? Det blir nog bra. Det blir bra. Kanske är de lite för snabba. Nu är de lite fel ute. Där, nice. Och sen på Daniel. Daniel. Jag tycker det här blir bra. Ja, vi är extra kollande när vi kände oss klara. Om vi tittar på det så från Karim, helt rätt. Gå till Awel. Olga passar ihop med Karim. Ja. Från Karim till Aisha, helt rätt. Och sen Daniel. Men vi kan inte lägga på Karin för det är hon som bjuder alla andra. Det här blir bra. Ja, tycker jag också. Ja. Jag är 110% säker att det här är rätt. Oj, vad snabba ni var. Det är ju nästan hälften av tiden kvar. Ja. Vad var instruktionerna? att vi skulle hitta dina vänner som liksom du inte kunde messa till typ. Just det. Och har ni markerat mina vänner nu då? Eller har ni markerat Karims vänner? Nej, vilken miss. Och nej, vi hade gjort i fel ordning. Vi tog bort Karims vänner istället för Karins. Ni får, Sasha, gå och plocka bort dem som jag inte är vän med. Nu har satt den ut Karims vänner och inte mina vänner. Just det. Aisha är jag inte vän med. Och Aved är jag inte heller vänner med.
Ja, det känns jättedumt. Jag är jätteladdad för revansch och hoppas vi ska klara nästa uppgift. Det var ju inte helt fel. Jag kunde inte dela med Aisha och Awed heller, så ni får ett halvt rätt. Halvvägs till silver och ni får snart en ny chans. Men först ska vi ha ett besök på ett av världens största företag. Och här kommer vår expert, Janne Elvelid. Hej, jag heter Janne Elvelid och jag jobbar för Facebook i Norden. Programmering och digital kompetens är ju någonting som är otroligt viktigt för oss ur flera perspektiv egentligen. Vi jobbar för att förse människor med möjligheten att dela och kommunicera och skapa en mer öppen värld. Kärnan i det för oss är en rad olika digitala tjänster och produkter som byggs av programmerare med hjälp av programmering. Jag har tidigare jobbat för svenska regeringen med att främja digitalisering. Jag har jobbat närmast nu för EU-kommissionen i Bryssel. Mycket med frågor om digital kompetens och hur digitaliseringen påverkar jobb och olika krav på oss människor i samhället. Det finns ju en mängd bra möjligheter som vi kan utveckla vårt samhälle på ett positivt sätt med hjälp av digital teknik. Så det handlar om att identifiera de här möjligheterna, titta på vad finns det för hinder idag i samhället som kanske måste tas bort. Det kanske finns gamla lagar som inte längre fungerar i en digital miljö. Ibland behövs det finansiering och sådär. Så då gäller det att identifiera de här sakerna och försöka föreslå dem till olika regeringar att man jobbar aktivt med det där. Det råder ingen som helst tvivel om att jag rekommenderar programmering. Vare sig du ska jobba med det på heltid, bli programmerare någonstans där det finns en otrolig tillväxt i jobbmöjligheter. Eller om du, vilket jobb du än ska ha, så kommer du kunna utföra ett bättre jobb med hjälp av förståelsen för hur saker byggs digitalt. Ja, grunden i alla sociala medier är alltså programmering. Så det är ganska bra att lära sig det, eller hur? Ja. Ni ska få träna på det i nästa utmaning. Äntligen dags för andra utmaningen. Och nu gäller det att programmera rätt och hålla sig på banan. Utmaningen går ut på att programmera en robot att ta sig över mållinjen utan att hamna i vare sig vatten eller sandhinder. Och för er så gäller det att hålla reda på höger och vänster och vilka grader det är på svängarna. Har ni förstått? Ja! Bra, lycka till! Tack. Okej, ska du och jag mäta och du programmera? Ja, vi kör så. Alltså vi börjar med att kolla hur långt den åkte. För att annars så skulle vi inte veta alltså, hur långt den åkte rakt fram. Kör 2 fram. Eller 31 ungefär. Vet ni hur mycket den är nu? Ja, 16 säger vi. Okej. Säg första koden. 2 fram. Ska den svänga vänster eller? Eller ska den svänga så? Eller ska den... Vänster, väl? Ja, vi kör vänster då. Ja, vänster. Okej, 90 grader väl? Ja, 90 grader vänster. Okej. Sen blir det väl en rakt fram. Ja, en rakt fram. Man måste vara väldigt noggrann med vad man gör. Nu gäller det att mäta rätt och klicka rätt. 1 eller 2? Vad tycker du? Jag tror om vi tar 2 kommer den där. Ja, då kanske den står typ här. Ni vet att ni svängde? Ja. Då vinklas ju den ditåt. Mot glasspinnarna. Eller vad det är. Mot gräset eller vad det är. Det var lurigt och kolla graderna. Men ja, det gick ju bra. Jag börjar bli confused. Ja, Så ni ska väl... Ska köra 2 fram. ja 2 fram. 2 fram. 2 fram. Jag håller fingret där. Sen blir det... Då står den väl typ så här. Ja, då står den så. Ja, så 45 grader höger väl. Ja, det blir bra. Och sen... De måste trycka in all kod innan de kör roboten. Det är mycket att hålla reda på här. Det får väl bli en fram så kan vi bara svänga 45 grader höger. En fram, 45 grader höger. Ja. Och en fram till väl. Ja. Ja. Är vi klara? Ja. Ja.
Om det blir ett enda lite fel så kommer allting gå tokigt. Okej, ska vi köra nu? Ja, vi kör. Ja, vi kör. Vi kör. Jag trycker på go här. Ja. Och sen när vi trycker på go så var det jättespännande. Pirrigt i magen. Men ja. Först åker den rätt, sen så råkar den svänga in i en vägg. Så vi får putta till den lite. Jag är inte den bästa på att mäta. Ja, vi ska också vara bra. Kolla nu. Kolla in det här då. Oh. Nej. Han sitter fast. Ja, vi hade inte programmerat den helt rätt. Hade tänkt fel. Helt otroligt. Jag blir ändå osäker på det. Jag vet inte. Nej, nu är jag confused. Jag tänkte väl att vi skulle klara över mållinjen om vi fetade på den. Men det gjorde vi inte. Den stannade precis på mållinjen. Vad ska vi säga om det här? Topppoäng alltså. Ja, kreativt kan vi säga. Ja, bra. Jag tyckte ni jobbade fint faktiskt. Ja, men vi kör väl en halvvägs till guld i alla fall tycker jag. Ja. 1 poäng känns väldigt lagom liksom. Jag är ändå nöjd med 1 poäng. Den här är inte så lätt den här banan. Nej. Men ni ska få en chans till att klättra vidare. Ni ska få ett quiz. Quiz! Är ni beredda? Ja. Härligt, då kör vi. Vad är sociala medier? Det är när man kommunicerar och chattar och på internet, på nätet. Helt rätt. Nämn ett sätt som sociala medier styrs av programmering. Pass. Till exempel så styrs det genom att den bestämmer hur man sorterar bilder eller vem som ska se vilket innehåll. Allt det är programmerat. Nämn några kända programmeringsspråk. JavaScript eller C++. Absolut, det är exempel på programmeringsspråk det. Vad är en algoritm? Loop. Nej, algoritm, det är ett recept när man programmerar. Men vad är en slinga i programmering då? Det är som en loop. Helt rätt. Och där är faktiskt tiden ute. Men bra jobbat hörni. Jag tycker att ni ska upp halvvägs till diamant. Bra jobbat. Det gick ju bra. Vi kom i hälften till diamant. Och så ska ni få medaljer. Programmeringsbara medaljer. Nice. Grattis Sasha. Tack. Grattis Natalia. Tack. Och grattis Hakim. Tack. Det var jättekul. Jag kommer fortsätta programmera. Ni är ju värsta sociala medier-experterna nu. Kanske. Ja, det är nästan så att ni kan gå hem och programmera ett eget. Ja. Fundera på det i alla fall. Ja. Och det tycker jag att ni också ska göra. Fortsätt klura på hur saker fungerar. För vem vet, det kanske är du som gör nästa stora sociala mediesuccé. Tack för den här gången.